God morgon, klockan är typ strax efter 8 och vi befinner oss på Hökens Ås sportfiske. Jag ska gå in och kolla om några av mina vänner är vakna här, så får vi se om de är sugna på lite bullar kanske, en kopp kaffe. Och sen ska jag åka till Baltak och se om jag kan få någon fisk. Det var stängt. Det var jävligt konstigt. Vad är ungdomarna? Nämen! Som inte vill jobba idag. Nej, tydligen inte. Det är bra. Ja, det är fint. Du själv? Ja, det är bra. Ja, det är bara jag. Vad gött. Jag vloggar lite idag. Vloggar? Ja, jag ska göra det kända. Make you famous, bitch. Här har vi då Hökens Ås fiskecenter. Let's make some coffee happen. Julgranslådan. Personlig favorit. Power Bites. Kaffehörna. Ena gött. Coffee. Är du frisk nu? Nej, det blir jag aldrig. Nej, det är rätt. Det är rätt tråkigt som fan. Samma här. Okej, Marcus. Vad är det för fluga som gäller nu i... Nej. Ja, precis. Typiska julgransfluga. Baltak, nymfiske. Mm. En äggmacka på det kanske? Säg till frukost. Nu ska vi se om vi kan hitta någon fokus. Där, ja, lite god äggimitation. Ja, det måste du ha. Det måste man ha nu lite. Och sen så kör vi lite sån här Peeping Caddies varianter med. Peeping Caddies imiterar. Fast, nattsländna husbyggande. Ja, precis. Det här är goda grejer. Men det här är vintervarianten. Den vanliga är slut. Oj, finns populära. Inte naturligt. Poppis. Nu ska vi se. Vanliga double eggs, den är inte lika tung. Den är ju perfekt mina att ha. En av mina favoriter. Ja. De är riktigt goda. Alla Peeping Caddies är ju bra. Ja. Faktiskt. Ja, alla typer av husmaskar fiskar ju alltid bra. Nej, vi får åka och kika. Tycker jag. Första filen. Dagen. Jag vet inte om man ser den. En baetisk nymf, storlek 16. En fin fisk. I'm not afraid to be.
så. Tog istället en hilsmask. Så, jag fick en rätt nice bonusfisk på den lilla baetisen. En fin liten tjock. En fin tjock liten öring. Nice. Så det är rätt kul, just att man får öring som en bonusfångst. En var riktigt fin, tyvärr fick jag ingen bild på det här, men strax över kilot. Regnbågarna har varit sådär mellan halv kilo och kilo. Så att, sjukt roligt på lite lättare utrustning. Så jag tänkte faktiskt berätta lite om utrustningen jag kör med. Jag kör med en 9 fot klass 4. Behöver inte vara tyngre om man kör de här nymfriggarna liksom. 3 av 4 räcker. Från 9 fot upp till 11 fot brukar jag köra då, men man kommer så pass nära fisken då, så att jag tycker att en 9 fotare funkar perfekt just i Baltac då. Den riggen jag kör är lite speciell. Jag kör som sagt 2 flugor, en liten fluga en bit upp och 30-40 cm längre ner så kör jag antingen en större fluga eller en fluga i starkare färg då. Men överst brukar jag köra typ en liten pheasantail, en liten baetis. En mindre dagfrända eller nattfrända. Och sen så kör jag någonting större då, husmask eller en äggfluga. Och sen fortsätter jag med riggen en bit ner och har ett stopp där jag sätter antingen ett eller två bihagel beroende på hur mycket vatten det går. Och detta är av 2 anledningar. För att komma ner till fisken snabbt och för att inte sätta några flugor. Så det här studsar på båten. Så man känner att man har bra kontakt då.
med själva flugorna. Man sätter aldrig några flugor i... aldrig är väl okej, men skogssätt nästan aldrig. Det var lite av vad jag använde. Så åk hit och prova fisket. Tjena.